20, Göteborg. 60. Vänster 4, easy. Höger 3, 50. Höger 4, minus. Vänster 4, plus. Bra, x 80, höger 3, plus. 60. Vänster 4, höger 3, minus. 40, tvärhåll, vänster. Sitt med honom höger. 50 ett in. Höger 5. Vänster 5. 50 vänster 4 don't. Höger 1. 30. Höger 1 plus. Vänster 3 som öppnar och kniper 2 över krön lång. 60. Vänster 2 plus in över krön 40. 2-0 höger. 70. Där 2-0 vänster. 30. Höger 1. Vänster 2 minus in. Höger 4. Vänster 3 lång öppnar och en nyper till höger 1 minus. 30. 2-0 höger. Vänster 1 minus. 2-0 höger. Vänster 1 öppnar 4 lång. 120. Varning break. Vänster 4 minus över krön 30. Höger 2 plus. Vänster 2 halv lång in. Höger 1. Vänster 1 plus lång. 40. Höger 1. 30. Kort vänster 2 som öppnar. 50. Öppen 0-0 vänster extra. 40. Höger 3 plus extra lång. 80. Höger 4 plus. 80. Kort höger 4 plus 100. Höger 3 in. Vänster 3 minus smalt. Höger 3 plus 60. Vänster 1 plus in. Kort höger 3 60. Vänster 4 minus smalt. Höger 4 250. Vänster 6, kort höger 4 plus. Vänster 5, 300. Höger 6, 100. Höger 6, varning break. Vänster 5, 50. Vänster 2 plus, dike ytter. 60. Vänster 4 plus. 50, vänster 1 plus in. Höger 4 öppnar extra lång och nyper något ett äggskäl. 120. Kort höger 3 plus. 100. Höger 3, 120. Kort höger 4, 80. Höger 6 över krön, 80. Litet break, vänster 3, 60. Vänster 4 plus 80. Vänster 5 över krön 80. Höger 5 minus 80. Varning höger 3 smalt inte ytter. 50. Höger 4 60. Vänster 4 över krön nyper snabbt 3 plus lucka 100. Höger 5 minus kort vänster 5 60. Höger 6 100. Litet krön till höger 5, vänster 5 över krön, kings 200. Höger 5, 100. Gupp till vänster 6, varning, gupp till höger 4, minus 80. Krön till varning, höger 4, minus över stort gupp. Vänster 4 plus över gupp, snabb höger 3 plus över sänka. 120.
Break, krym till höger, två vägsäl. 80, höger 4, 80, höger 5, minus 350. Vänster 4, plus 120. Höger 4 som öppnar som nyper extra lång, break 60, varning vänster 3 som nyper minus. Höger 5 minus lång, 80, vänster 4 minus in. 120, vänster 5 som öppnar 700. Höger 4 minus 150. Vänster 6, break 100, vänster 1 minus i vägskäl. Vänster 4, höger 4 minus som öppnar och nyper 3 minus. Som öppnar och nyper in till vänster 3 plus. Höger 4, vänster 3 minus. Höger 4 minus över krön smalt. Break 80, höger 3, vänster 1. 50. Vänster 4, 40, varning, höger 1 plus som öppnar. 40 och nyper minus. 50. 2-0 vänster. 50. Höger 1 halv lång. 70. 2-0 vänster. 80. Vänster den lång och nyper. Till höger 6 och efter och nyper 3. Som öppnar och nyper 4. 40. Vänster 3 plus halv lång. 60. Sen höger 2 plus. Kort vänster 2 plus. 60. Vänster 6 till höger 4 minus. Över krön 100. Vänster 6 120. Varning, kort höger 3 plus över krön öppnar 30 och nyper minus in. Kort vänster 3 minus 60. Varning, vänster 3 plus öppnar nyper 2 in över krön. Höger 3, 40, höger 3 plus. Vänster 5 minus 150. Varning, kort höger 4 minus smalt. 60 easy. Höger 6 till vänster 3 minus smalt. 80. Höger 4 minus. Vänster 4 minus 150. Varning, vänster 3 minus smalt. Don't. 150. Höger 4 minus. 80. Easy, vänster 3 minus in. Höger 3 halv lång. Vänster 5 öppnar och nyper 4 plus. 60, kort höger 4 över krön. 80. Håller mitt över krön. Vänster 5, 100. Rätt 60. Vänster 3 dike ytter. Höger 5 minus. 100, vänster 4 minus in. Höger 4 öppnar, 500. Höger 6, över mål 120. Vänster 4. Med luft har vi däckat. 1-5.